Shalom, välkommen till programmet Nyheter från Israel. Dan Johansson är mitt namn som läser in de här olika nyhetsrapporterna som kommer för mina ögon under veckorna. I England har man gjort ett, kan man säga, en rolig upptäckt. Det kallas för den här tvållådan där man hittade en Haggadah. En judisk Haggadah, det är en berättelse om hur påskmåltiden ska gå till. Den beskriver ordningen i hur man ska äta, vad man ska säga och så vidare. Och man läser i den här skriftrullen eller Haggadan under tiden man sitter vid bordet. Och det är ju som enligt seden då att man ska, som det heter, berätta för sin son om den judiska befrielsen ifrån slaveriet i Egypten som vi kan läsa om i andra Mosebok i Toran. Där står ju hela den beskrivelsen om hur pappan skulle gå ut och hämta ett får på den tionde dagen i månaden Nisan. Han skulle hålla den under uppsikt i 4 dagar fram till den 14:e Nisan då den skulle slaktas. Och vi vet ju från genom historien hur den 10:e Nisan, hur Jesus rider in i Jerusalem för att vara under folket så de skriftlärdes uppsyn fram till dess han korsfästs den 14:e Nisan. Och i andra Mosebok, det 13:e kapitlet, så står det just: och du ska tala om för din son på den dagen, säger Herren. Det är på grund av det som Herren gjorde för mig när jag kom ut ur Egypten. Så det är, man kan säga så här, Haggadah, det är inte bara att man ska att det är den här läsningen man gör, utan det är också, kan vi säga, en handling, nämligen att berätta för sin son. Det man har gjort alltså i England nu, det är rätt fantastiskt. Man har alltså i ett garage i England, i Manchester, var en man som hittade massa gamla grejer och så gick han till en auktionsfirma för att kunna sälja de här grejerna. Och så sa han så där lite vid sidan om, alltså: jag har mera grejer, ligger en massa skräp hemma i garaget, så att ni får gärna komma och titta om ni vill. Och där hittar man en gammal tvållåda, och i den här tvållådan låg det gamla böcker. Och det fantastiska var alltså att en av de böckerna var just en Haggadah ifrån 1700-talet. Den var skriven på getskinn och man daterar den till 1725. Och den här texten, jag har bilder på den framför mig, den här texten ledsagas utav färgteckningar. Färgade teckningar som står vid sidan om texten som man då läser vid påskmåltiden eller sedermåltiden. Den här antikhandlaren som kommer då ifrån den här auktionsbyrån, han blir ju lyrisk när han ser vad det är han håller i handen för någonting. Inom parentes så kommer den här att säljas, eller den står i en lista för judaika litteratur, och den kommer att utauktioneras den 22 november i England. Man hittade en liknande skrift för 2006, så var en sån uppsatt på listan för att säljas på auktion. Och man tänkte sig att vi kanske får $100,000 för den. Och den gick för den väldiga summan av $408,000. Så jag tycker det var ett strålande bra fynd att hitta i garaget av en tillfällighet. När jag läser in det här programmet nu så är det den 1 oktober. Och just den här dagen är också 70-årsdagen utav minnet när de danska judarna flydde från Danmark över till Sverige på natten.
Det är en gripande historia. Tidningen Kvällsposten har alltså två hela sidor om den här spännande flykten. Man flydde i små fiskebåtar eller roddbåtar och vad det nu var för någonting, bara för att ta sig över. Det var väl ungefär 7000 som den här natten flydde ifrån Danmark. Vid den här tiden då, 1943, så visste man väl mer eller mindre än de danska trupperna i Danmark att vi kommer nog att förlora det här kriget. Vi kommer inte att klara oss. Och chefen för de tyska trupperna i Danmark, han hade ju en strategi då. Istället för att han hade fått order om att samla ihop alla judar för att skicka dem till utrotningslägren nere i Tyskland och Polen och var de nu låg någonstans. Men han tänkte så här att eftersom vi förmodligen ändå kommer att förlora det här kriget, så är det bättre att jag på något sätt hjälper judarna att fly över till Sverige. Och så kan jag då själv använda det som ett argument för att jag var med och hjälpte dem. Så att den här natten för 70 år sedan, då gick det en skytteltrafik av båtar mellan Köpenhamn och Malmö och Ven, Landskrona, Helsingborg, Höganäs, den här kuststräckan här som var aktuellt. Det som också var aktuellt den här natten, det var att de flesta av de tyska krigsfartygen eller marinen, den låg på reparation på olika varv. Eller så var de kommenderade in i hamn för att för diverse service eller det, vad det nu var. Så att det var så att säga inte många båtar som tyskarna kunde ha ute på natten för att tvinga de här eller upptäcka de här, den här mass, det var ju faktiskt en massflykt som skedde den här natten. Man fick in, det var 8000 danskar, jag sa fel förut, det var 8000 danskar som tog sig över. Och ett hundratal utav de 8000 som fanns i Danmark, något eller ett par hundratal, de fångade man in i Danmark och så skickade man dem till koncentrationslägret Theresienstadt, där många utav de här 400 tror jag det var, dog utav svält och umbäranden i det här koncentrationslägret. Jag såg också en annan tidning här nere i södra Sverige som också idag berättar om de här, den här flykten som skedde. En av de mest kända flyktingarna som kom över på natten, det var ju forskaren och vetenskapsmannen Niels Bohr. Han var ju också engagerad i liknande projekt som Hitler höll på med, nämligen att få fram de första atombomberna. Men han lyckades också komma undan den här natten för 70 år sedan. I tidningen Världen idag läser jag en insändare. Lisa Abramovic på Svensk Israel Information har ju skrivit om de kristna och deras förföljelse i Mellanöstern. Och så är det Karl-Anders Breitholtz som svarar då på Lisa Abramovics artikel. Och han skriver så här att det senaste decenniet har alltså förföljelsen eskalerat även mot de kristna. Innan islam grundades så var ju större delen av Mellanöstern och Nordafrika kristna länder. Det var med svärdet som muslimerna kuvade de kristna i Mellanöstern och Nordafrika. I början på 1800-talet var ju ännu mellan 20-30% av befolkningen i arabländerna kristna. Kring sekelskiftet 1900 var det fortfarande kring 20%. Och i mitten av 1900-talet var det 10%. Och idag säger man att det är bara ungefär 2 eller till och med mindre än 2% i de här länderna som är kristna. Det har skett alltså en nästan som en utrensning bland de kristna i de här länderna.
Han säger också att i väst tiger ansvariga politiker och tongivande journalister. Ingen förordar att vi ska protestera eller sätta hårt mot hårt. Trots att vi i väst har både religions- och yttrandefrihet än så länge, tillägger han. De ansvariga, alltså politiker, media, kyrkoledare, de låter alltså bara flyta på. De låter det ske. Precis som man gjorde mot judarna i nazismens Europa på 30- och 40-talet och mot judarna och de kristna i det ateistiska Sovjetryssland tills kommunismens fall 1990. Vi i väst är israelerna ett stort tack skyldiga för att de kan ge en fristad åt Mellanösterns fördrivna kristna. Och det är faktiskt det som sker i Israel. Man har ju frihet, religionsfrihet och yttrandefrihet och så vidare i Israel. Och det gör att den kristna befolkningen i Israel ökar kraftigt. Alltså man kan komma in där, man känner här är jag trygg, jag får ha min religion, jag får tro på det jag så att säga vill och är uppfostrad mot. Från Livets Ords veckobrev läser jag, det har ju under veckan som gick dödats 2 israeliska soldater. Den ena han hette Tomer Hassan och det ägde rum utanför Kalkilja. Det var hans arbetskamrat Nadal Amer som dödade honom. Han hade bett sin judiska arbetskamrat att följa med honom hem till hans by och för att besöka honom där. Och tanken med det var alltså att han skulle bjuda hem honom, han skulle kidnappa honom därför att hans bror satt i fängelse och då skulle han tänkte han kunna byta honom mot den här, men det var någonting som inträffade och istället så dödade han honom. Samtidigt så skedde ett annat mord nere i Hebron på en soldat som hette Gal Kobi. Han blev skjuten i halsen när han stod på vakt utanför en av patriarkernas gravar och blev brutalt nedskjuten och dog där. Och efter det så säger premiärminister Netanyahu, han säger efter mordet på Gal i Hebron, han ger omedelbart tillstånd för judarna att återvända till ett hus som de tidigare hade kastats ut ur i närheten av Makpela-grottan. Huset det har köpts av judar, men på detta område så krävs det godkännande antingen av försvarsministern eller statsministern innan man får flytta in i den här fastigheten. Det är alltså ett känsligt område att bo på. Men Netanyahu, han förklarade sin handling genom att säga att det som försöker utrota oss från staden kommer endast att åstadkomma motsatsen. Med ena handen kommer vi att bekämpa terror och med den andra ska vi stärka bosättningen. Så att det fick, kan vi säga, istället helt motsatt effekt än det var tänkt. Benjamin Netanyahu har också varit i USA. Han har träffat FNs generalsekreterare Ban Ki-moon. Han har talat till många av ledarna i kongressen. Han har träffat vicepresidenten Joe Biden. Även utrikesministern John F. Kerry. För att lägga fram Israels syn på hela den här fredsprocessen som är igång nu nere i Israel. Man har i Israel också arresterat en spion. Det var den 11 september. Man tog den 55 år gamla belgiska statsborgaren Alex Mans. Han blev arresterad för spioneri. Han var ursprungligen iranier och hette Ali Mansouri. Men man kom på honom med spioneri och nu är han fast. Ja, det var lite nyheter från Israel. Dan Johansson heter jag som har läst de här för dig. Jag önskar dig shalom och lihitraot.